Den klassiska sannolikhetsmodellen betyder så här. Summan av sannolikheterna i ett slumpförsök är 1 eller 100%. Jag ska gå igenom det där senare. Men så här. Sannolikheten av händelse. Eller jag skriver kanske PH. Så. Antalet gynnsamma utfall. Dividerat antalet möjliga utfall. I kapitel 2. Så gick ni igenom andelen. Är lika med delen av det hela. Om man kan associera så att det blir enklare att förstå. Där här sannolikheten motsvarar andelen. Gynnsamma utfall motsvarar delen. Och antalet alla möjliga utfall motsvarar hela. Ska vi titta på ett exempel. Till exempel det här nu då, så är ni bilden där. Farmor har en skål med lakrits och jordgubbskarameller. Jordgubbs. Inte U, det är O. Det är någonting som är fel. Så. Jag ändrar jordgubbskarameller. Alla karameller har samma form, som ni ser där. Emmy som gillar lakrits tar en karamell utan att titta. Så hur stor är sannolikheten att hon får en lakritskala karamell? Så om vi tittar på P, att det är lakrits, L säger jag då. Så tittar man hur många lakrits som finns, alltså delen. Så det är 2 stycken. Och tittar man hur många som finns i skålen. I skålet. Nej, i skålen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så det här är en fjärdedel. Man kan skriva i bruttal. Man kan skriva i decimal form. Eller man kan skriva i percent form. Så sannolikheten får du skriva i olika sätt. Men som ni ser det är procent också. Och sannolikheten att man får jordgubbar. Eller jordgubbskaramell är det. Det är 6 åttondelar. Eller förkortar vi med 2, förkortar vi med 2 så får vi 3 fjärdedelar. Eller 0,75%. Eller inte procent än. Eller 25%. Eller 75%. Låt. Så ser du att det är 100%. Det är den som säger den förra gången som jag har sagt. Här. Summan av sannolikheterna i ett slumpförsök är 1 eller 100%. Alltså summan av de 2 sannolikheterna är hela tiden 100% eller 1. Eller 1. Så 1 av 1. Så 4 av 4 om man säger så. Så. Eller 8 av 8. Det kan ni säga också. Ja. Ska vi titta en annan då. Joel slår ett slag med en tärning. Hur stor är sannolikheten att han får en 4? Sorry. Sannolikheten att vi får en 4. Så får vi. Hur många 4 finns i en vanlig tärning? 6 sidig. Så det är bara en av 6 sidor. Så har vi en sjättedel är 0,0 då. Jag ska bara sätta. Jag har ingen miniräknare just nu så. Tänkte på. Och det blir 10 där nu då. Så 1. Och sen 4 där. 36. 6 då. 666. Så har vi cirka 0,17 eller 17%. Hur stor är sannolikheten att han får ett udda tal? Här är det möjliga tal, möjliga utfall. 2, 3,
4, 5. Det lönar sig, och 6. Det lönar sig också ibland att skriva. Sen udda tal är 1, 3 och 5. Det finns bara 3. Så sannolikheten att det är udda är det 3 av 6 eller 1,5 eller 0,5 eller 50%. Juniorfotbollslandslaget har fått möjlighet att ordna ett lotteri för att få in lite extra pengar till verksamheten. I lotteriet finns det 2000 lotter. Man kan vinna matchbiljetter eller en träff med Zlatan. Sannolikheten att vinna en matchbiljett är 0,02. Sannolikheten att vinna en träff med Zlatan är 0,01. Hur man kommer att få träffa Zlatan? Så om ni tittar på sannolikheten. Kanske jag kan göra igen med mina. Där är det. Med mina triangel här nu då. Så. Sannolikheten att avvändelse är lika med. Gynnsamma utfall. GU säger jag. Dividerat med. Möjliga utfall. MUD säger jag. Så. Så om ni ska tänka på. Ni har redan. Sannolikheten att de lär. Så ni har redan PH. Ni har redan där ju 0,001. Och de har 2000 biljetter. Alltså möjliga utfall. Så för att räkna hur många som kommer att träffa Zlatan. Gynnsamma utfall. Utfall då. Lika med. Så ni ser där. Jag skulle multiplicera möjliga utfall, alltså 200, 2000, multiplicera om 0,001. Så ser ni att det är två stycken som kommer att träffa Zlatan. Hur många vinstlotter är det? Så det kan vi väl titta. Vinstlotter, vi tittar på. Vi måste först räkna att vi har också vinstlott som är 0,02 matchbiljetter. Så i en samma utfall så har vi 2000 multiplicerar med 0,02. Så har vi 20 multiplicerar med 2. Så det är 40. Så det finns 42 stycken vinstlott. Varför det? Det finns 40 där och det finns 2 där. Där också. AIK köper 100 lotter. Hur många av dessa är sannolikt 90 lotter? Kom ihåg att det är 0,02 där. 0,001 där. Så totalt vinst. Sannolikheten att det är vinst. Är 0,021. Om ni adderar den där på. Så om jag tittar på. Att det är nitlott. Nit, alltså den vinner inte. Så får jag 1 subtraherar 0,021. Så har jag 1 subtraherar 0,021. Så 0,979. Så om jag räknar nu då 100 stycken köpte de. Multiplicerar med 0,979. Och då har vi 97,9 eller cirka eller 98 stycken som är nytt lott. Ja, det är lite svårt att vinna egentligen. Men så är det. Vill man hjälpa till i deras verksamhet så köper man kanske. Så det är bara 2 stycken som är vinstlott egentligen. 2% står här.
Ett till exempel. Sabina praktiserar som vaktmästare och ska byta ut alla glödlampor mot ledlampor. I en stor kartong ligger totalt 45 lampor. Okej, okay. Så 45 lampor. Hur stor sannolikheten att hon tar en lampa på 3 watt så har vi 45 är det totalt ju. Och vad heter 5 är 3 watt. 10 är 3 watt, så 10 är det. Så sannolikheten är 3 watt, säger jag. Så 10 dividerat med 45, så har jag 0,22. Eller 22%. Hur stor är sannolikheten att hon inte tar en lampa på 2 watt? 2 watt är resten. Så vi måste tänka på 8 watt är 5 av dem är så 5 adderat med 6 adderat med 5 nej det är också 7 stycken 8 watt är 5 stycken 6 watt är 7 stycken lika många 5 watt, det är 7 stycken också. Och 10, 3 watt. Så har vi 19, 29. Så 2 watt är 29. 45, så tar jag med 29. Så har vi 6. Min hjärna funkar inte. 45, subtraherar man 29, 15, och det måste vara 15, måste vara 6, ja. Eller hur? Nej, 45, subtraherar man 29, min hjärna. Ja, det måste vara 16. Jag hade rätt i. Jag var till exempel bara 16. Så 16 som är 2 watt. Men 29 som är. Jaha, jag behövde inte ens räkna. Så sannolikheten att inte 2 watt är. Det är 29 totalt. Jag ska titta en gång till. 5 av dem är 8. 6 av 7 är 6, lika många 5. Så 7, 7. Och resten där, okej. Okay. Det ska vara 45. Så får jag 29, dividerar med 45. Så får jag 64, 0,64. Eller 64%. Som ni ser nu, att det är möjlighet att, eller sannolikhet att inte få 2 watt är 64%. Så jag hoppas att ni har lärt er lite. Nästa gång så går jag igenom alla de frågorna som finns i boken. Vi ses då.